Det är fortfarande vanligt att man plockar gods direkt från pallar i ett pallställ, men det är varken effektivt eller ergonomiskt. Förutom att det är tidsödande att försöka få ut godset leder obekväma lyft till arbetsskador. Det är inte ovanligt att man behöver lyfta ut pallar med truck för att komma åt godset längst in på pallen. Detta är inte effektivt. Gods som borde kunna nås av en person på några sekunder tar nu istället minuter, ofta för 2 personer. All onödig truckkörning bör elimineras för att spara pengar och minska risken för arbetsplatsolyckor. Även i de fall som det går att nå gods längst bak på pallen tar det lång tid att plocka och oergonomiska lyft resulterar på sikt i förslitningsskador och sjukskrivningar. Men det finns lösningar som sparar tid och ger bättre arbetsmiljö. Utdragsenheter från Smart Storing är robusta och enkla att använda. Vi gör balkmonterade utdragsenheter i en mängd utföranden, för fram- eller baklastning, för kort- eller långsideshantering och för olika pallstorlekar. Det finns ett antal viktklasser från 200 upp till 1500 kilo. Genom att få ut pallen ur pallstället får du god åtkomst till godset och du kan lyfta det på ett ergonomiskt sätt. Arbetet blir betydligt effektivare samtidigt som personalen mår bättre. Ofta räcker det som här med 70% utdragskapacitet, men om du behöver nå mindre gods allra längst bak på pallen eller om du behöver lyfta det med travers har vi utdragsenheter med 100% utdragskapacitet. Vi tar säkerhet på allvar. För att minska risken för att överbelasta pallstället finns ett säkerhetslås som kan monteras på de flesta av våra utdragsenheter. Utdragsenheterna reglas så att endast en per sektion kan dras ut i taget. Alla utdragsenheter testas innan de släpps på marknaden. De får inte vika sig i utdraget läge trots att de lastas med dubbla märklasten. Med låg bygghöjd skapar vi mer plats i ditt lager. Därför har de flesta balkmonterade utdragsenheterna från Smart Storing flera små kullager istället för få stora. Vid lastning hjälper styrskenor till så pallen placeras korrekt på utdragsenheten. Ett pallstopp kan monteras för att underlätta lastning, samtidigt som det hindrar pallen från att glida bakåt om enheten stängs hårt. Utdragsenheter från Smart Storing passar alla pallställsfabrikat och är lätta att montera. De levereras alltid med monteringsinstruktioner och säkerhetsinformation. Placera utdragsenheterna i pallstället. Dra ut enheterna ett par decimeter och fäst underramens bakkant i bärbalken med 4 skruvar. De bakre bärbalkarna måste sedan skruvas fast i pallställsgaveln. Installationen är klar. Smart Storings utdragsenheter kan utrustas med en mängd tillval för att passa ditt behov. Halkskyddstejp som håller pallen säkert på plats. Plåtplan som gör att du kan hantera kartonger eller plastbackar direkt på utdragsenheten. Om godset täcker utdragsenhetens framsida monterar du ett sidohandtag och en förlängning av låsmekanismen. Smart Storing. It's all about space.